Hejsan på er allihopa, det är Klara här som ni förmodligen ser. Och jag vet att jag gör samma intro hela tiden, men jag kan inte ändra det. You gotta live with it! Så idag tänkte jag göra en uppdaterad What's on my iPhone-video. Men först tänkte jag visa mina iPhone-skal bara lite snabbt, för jag har tre stycken iPhone-skal. How exciting, liksom. Det här är det första skalet jag har. Jag fick det i julklapp av min bror. Sen precis när jag köpte min telefon så fick jag ett sånt här, ni vet, ett liksom fodral till den. Ifall den skulle gå sönder, för att jag klantar mig, jag är klantig. Så pappa tyckte att, herregud. Sista skalet är där jag har på min mobil just nu. Lite rosa, lite genomskinligt skal sådär, men jag tycker det är fint. Ja. Here we go. Så det här är då min iPhone och det är en iPhone 5. Så klockan är alltså 3:04. Och jag har bara en bild här på ett Paris-hjul, eller vad man ska säga. Ja. Så om vi öppnar så är det här vi först vi ser. Sen bakgrund har jag bara en ros, eller vad fasen är det, en blomma. Och här nere har jag telefon, Safari och meddelanden. Här har jag då kamera, kalender. Och här ser ni att min vecka är ganska fullbokad. Eller nästa vecka ser lite full ut. Och titta här. Skolavslutning! App Store, kartor, inställningar, mail, kontakter, videor och tidningskiosk. Så det är bara de här basic-grejerna. Yep. Så vi bläddrar vidare ett steg. Och då kommer vi då till den här sidan som är lite mer roliga sidan. Så första mappen här har en skola och en hammare på sig. Vilket betyder att det är skolgrejer och liksom verktyg. Så här har jag skolmaten. Sen schema. Och idag så hade vi först idrott, musik, SO, svenska och sist slöjd. Och sen här har jag en app som heter Valuta. Kalkylator, miniräknare, påminnelser, anteckningar, röstmemon, memon, jag vet inte, memon, kompass, klocka, väder. Och just nu här i Linköping så är det soligt och 15 grader. Passbok, aktier, iTunes, Game Center, Emoj som gör att man kan få, ni vet, smileysar. Man kan översätta ord till andra språk. Nästa mapp har en spelkontroll och en kamera. Vilket betyder att det är spel och kamera. Så först här har jag Frame. Någonting, jag vet inte. Frame Your Life kanske heter det. Yep. Och sen har jag då Split Peak. Aviary. Jag vet inte hur man uttalar det. Det är en fotoredigeringsgrej. Sen här har jag Snapchat. Ja. Sen har vi Dumb Ways to Die On. Och det är ett spel som är så himla himla kul. Sen har vi här Crazyterium. Och då är man ett psyko. Har jag Where's My Summer. Och det är typ Where's My Water. Fast Where's My Summer. Det är samma princip. Pick Collage. Vilket är ett collage-grej. Och en till collage-grej. Och sen den här som heter Pape Look. Typ en bit. Så nu försvann den delen. Sen har jag här Snowbee Rollercoaster. Som är typ snobben kör Bredalbana heter det. Och det här är Hay Day. Och jag är lite beroende av det här spelet skulle man kunna säga. Musik och socialt, det är så här två stycken som håller handen. Har jag Facebook, Kik, jag vet inte, jag säger Kik. Skype, Spotify, Shazam, musikbilder, backgrounds och TV. Sen här bredvid har jag The Vote, för det är min bloggportal om man ska säga, så jag kan mobilblogga. Instagram, och jag la nyss upp en bild. Det här är min Instagram. Jag heter bara Lilla Klara. Där ifall ni vill följa mig.
Och senaste bilden jag la upp var den här, för jag sydde klart min klänning i syslöjden idag. We Heart It, som är också en av mina favoritappar. Sen här har jag Big Day Light. Och här ser vi att det bara är... Här ser vi att det bara är 90 dagar kvar tills jag fyller 16. Sen här har jag YouTube. Och jag tror att alla vet vad YouTube är, för att ni kollar på YouTube nu kanske. Sen här har jag 8 stycken bloggar som jag gillar att kolla på. Ifall jag inte har något att göra till exempel, så kan jag bara klicka på någon av de här. Så jag kommer direkt till deras blogg. Ja. Så ha det bra, så hörs vi i min nästa video. Hej då! I don't know about me, but I know about you. So say hello to Fosato in 3, 2, 1. I like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl, never be alone. I can be your gentleman, anything wrong.